slipar du bort din dialekt? Jag försöker, men det går inte det går så gott jag kan. För traumatiskt har kombinerar effektivare år, snabbare året. Riksdagens utredningstjänst. Det är precis som du säger, den största kostnaden som Sverige nu har. Eller att inte ge bidrag. Ja, men den största kostnaden som Sverige nu har. Yrkeskunskaper, arbete på den svenska arbetsmarknaden. Har jobb, inte har jobb. Det är arbetet. Arbete. Det här är ju i de här underlagen som vi har kalkyler. Vi ska vara reformer i Sverige. Här. Andra länders bristande integration. Fyra års människor mår bra.